handlar om min far som mycket vill. Sitt tillstånd ge åt vänmänniskor unga. Jag vill beskriva hur allt gick till. När allt är fri, när solen gått i vila. I sommarnattens dunkla ljus kan se. Få människor hastigt ner till stranden ila. Och snart Elvira emot Hjalmar med. Det lär jag kattig, men likväl och riktig. Så talar han och fattar hennes hand. Du är ej allt som andra fröknar viktig. Du skämmer dig att gå med en sjöman. Varför, varför? Hjalmar skall jag skämma när jag är glad att jag har träffat dig. Jag tror ej heller att min far ska hämna för att jag promenerar här med dig. Jag hör ditt hjärta slå och vickar stilla. Det slår så hårt och kraftigt på en gång. Så hörs ett rop från hennes fadres vill. Solig följan, stilla aftonsång. Ett rop så hemskt, så argt var det Elvira. Den stackars flickan rycker häftigt till. Och lite skepp som plötsligt börjar gira. Hon kan ej längre stå hos Hjalmar till. Vad ska jag ta mig till, vad ska jag göra? Nu har min fader märkt att jag och du. Så hastigt lyckan flyr när man får höra en djup förbittrad talet hemska ljud. Nej, detta var det fräckaste jag skådat. Ni har sänt möten med mitt enda barn. Tror ni att jag min dotter så har vårdat? För att hon fastnat skall i era dar. Så stiger Hjalmar fram inför konturen till att försvara sig mot sådan far. Han kinnar blek och pannan den är buden. Elvira gråter inte tidigt kvar. Och landsman du som ständigt hemma vandrar och är så trygg och säker på din jord. Det är ej rätt att du en sjöman klandrar och möter honom med så simpla ord. Ursäkta mig om jag ju har talat med häftighet, men det är redan tid att skiljas åt i solen redan dala. Elvira skall gå hem och lägga mig.